bloggen. Just nu sitter jag ute i solen och rökar. Jag har precis varit inne i stan och ska besikta min bil, men det finns inga tid då, så det gick inte så bra. Ikväll är det Valborg och då antar jag att många av er där ute ska festa, eller i alla fall kolla på en majorosa. Själv ska jag med min familj, min dotter, min son och sambo då, och min syster, hennes pojkvän, hennes son och min mamma och hennes sambo och min andra syster Josefin och Berg och Liam och Jennis. Vi ska till Östernå och kolla på raketer och majbrasa. De brukar göra ett sånt jättestort fint vattenfall av raketer och sen skjuter upp jättemånga raketer. Det är jättefint, och plus att det finns massa barnkaruseller och lotterier och dansband och allt. Jättekul. Så det är vad som händer ikväll i alla fall. Och ska ni dricka ikväll så tar ni det jäkligt lugnt. För som sagt, som de säger på radion, den första fyllan brukar oftast hända på Valborg, i alla fall för yngre. Det är ju vi svenskar kända för. Men var rädda om varandra och håll i varandra ikväll så det inte händer något olämpligt. Eller något som inte borde hända i alla fall. För det är det inte värt. Och så hörs vi av sen, så kan jag filma när raketerna smäller. Hejdå!